Hej bloggen. Och jag skittråkigt. Alltså jag har verkligen jättetråkigt. Jag kom hem nyss från Elin. Och min pappa är så elak, för jag fick bara vara i Märsta i 40 minuter. Han bara, kom hem 11. Sa han mig, va? Nej, men jag skulle ju sova hos Elin, sa ju. Han bara, nej, kom hem 11. Jag bara, hopp. Och sen så vi var typ i Märsta typ 20:09. Så jag, och jag skulle ta 10 tåget. Så jag liksom var i 40 minuter. Jättetråkigt. Men jag och Elin har suttit inne på mitt rum hela dagen. Jättekul. Sitta inne hela dagen. Det var på grund av min bror här imorgon. Så ska jag träffa Elin. Och ja, nu sitter jag bara här med en glass cola. Jag lever på cola. Ja, för ni som vill ska ni kolla på min GDB. Chips, stavla med chips med 2 i. Ja, kan jag på det. Men i alla fall, nu har jag lite tråkigt. Och det var därför jag gjorde det här inlägget egentligen. För jag har absolut ingenting annat att göra. Jag ska väl snacka lite med Krilleborg och Elin. Pelin Stek menar jag. Men nu... Så får ni ha det så jättebra. Så ses vi någon annan dag. Tjosan trosan.